så himla bra drag i den här spisen. Den är från 1958. Det är rätt häftigt. Och jag älskar känslan av att göra en brasa oavsett vilken tid på dygnet det är. Och sen en stund senare känna hur värmen sprider sig genom alla rören och alla elementen i huset. Det är magiskt. Man måste verkligen uppleva det här, tror jag, själv. Och också bo kanske i ett hus som vi har hemma med kakelugn och vedspis. Där det ju är ett jäklans meck att värma upp. Och fatta då att ha vuxit upp så. Sen så bo i ett sånt här hus. Där det 1958, eller vad det nu är för någonting, installeras en spis. Där man eldar och så värms hela huset upp med vattenburen värme. Det är ju fantastiskt. Nu ska jag göra frukost. Och sen... ja, sen väntar lite olika aktiviteter. Jag har några små saker på mitt schema också. Jag ska jobba lite under tiden som jag äter frukost. Det tycker jag är mysigt. Och jag ska redigera en video och så ska jag göra ett blogginlägg. Men sen är det så att jag måste börja tänka på vintern ordentligt. Och nu är ju inte det här en trädgård som jag har hemma. Och därför har jag ju lovat mig själv att jag ska försöka... ja, men så att det ser någorlunda i ordning ut, i alla fall från vägen. Så att jag måste gå ut och hösta mig lite idag. Då tänkte jag att du ska få följa med. Jag är inte alls säker på vad jag hinner idag. Men jag har i alla fall med mig vitlök. Och jag har en tunna bokashi-kompost som jag skulle vilja ta hand om. Så det kan bli lite hur som helst. Klippa ner lite saker, kanske gräva upp en buske som måste flyttas. Lite sånt där, du vet. Macka med äppelsmör. Macka med gorgonzola, svensk salami. Och surgurka, som jag har gjort själv. Och äppelsmöret är från äpplen på den här tomten. Eller vildäpplena som växer alldeles intill. Och den mjölksyrade gurkan har ekblad från min ek. Nu sitter jag här så ska jag sticka några rader och vänta på att ägget kokas färdigt. Skjutit upp och gå ut ganska länge. Jag har suttit in och redigerat videos och haft det mysigt istället. Nu är min plan att jag får helt enkelt dela upp den här eftermiddagen i etapper. För jag har en GoPro-kamera som jag kan kapsla in i ett sånt här litet plasthölje. Och sen så går vi ut. Jag gör det viktigaste först. Och sen går jag in och käkar lunch. Och så fortsätter jag en liten etapp till. Så får vi se hur länge jag pallar med, helt enkelt. Häng med, som vi säger. Min uppgift nu är att sätta vitlök. I den här bädden har jag odlat bönor och solrosor i år. Den gjordes av upp- och nervända grästorvor och skit som har vuxit på berget. Som jag helt enkelt har vänt upp och ner och bara täckt med gräsklipp under sommaren. Och nu så försöker jag att gräva ett dike i det här materialet. Det är lite hårt och tjorvigt. Det är fortfarande ganska mycket klumpar och allting har inte brutits ner än. Men om vi jämför med hur det såg ut när jag startade det här projektet
så har det hunnit bli väldigt mycket jord på den här platsen. Och jag bedömer att det kommer gå jättefint att göra det som jag tänker mig här. I det här diket nu då, så tänker jag lägga mitt gamla kisspapper från utedasset. Verkar ju trädgårdsarbetet se nästintill lite grisigt ut och man undrar kanske vad man håller på med egentligen. Men allt det här blir ju jättefin jord och jag vill gärna ta tillvara på allt jag kan här i det här lilla huset. Ovanpå pappret så lägger jag bokashi-kompost. Och det har du kanske hört och läst om att jag har gjort experiment i sommar med att kompostera i stora tunnor. Det har varvat kompostmaterial med sågspån och bokashi-kli och det har funkat verkligen kanonbra. Så det ska jag fortsätta med nu under vintern hade jag tänkt. Över det så lägger jag de här, vad ska man säga, torvorna då, som inte har brutits ner än. Och sen lassar jag på mera jord på toppen. Det är ju inte den finaste jorden som du ser, men eftersom jag nu inte ska plantera någonting, jag ska inte så någonting, jag ska egentligen bara pilla ner lök där det finns lite plats, så bemödar jag mig inte med att göra någonting annat med den än att försöka hacka upp den lite grann. Just den här sorten är en rysk lök som heter Ivan, eller kanske till och med Ivan. Jag delar klyftorna. Det är en lök med stora klyftor ser jag nu. Och de har också en vacker lila färg. De här klyftorna sätter jag i första hand i två rader i nästan ytterkanten av bädden. Jag bara petar ner dem i jorden så att de står stadigt egentligen. Och sen har jag ju inte så mycket jord så jag kan inte täcka löken med jord. Och då har jag mitt lilla lager med säckar. Jag har fått av grannar och vännerna Erik och Nina massa säckar med hönsgödsel. Och då tänkte jag att jag lägger det som ett topplager över vitlöken. En liten egenhet som sånt här material har, det är att om det ligger utan någonting som så att säga, tynger ner det så blåser det iväg. Och därför så lägger jag ett nät över. Det här är ett gammalt kolnät. Mycket nöjd med detta. Men det var ett förbannat blött arbete, det måste man ändå säga. Nu så ska jag först skörda lite, det ska ha mangold. Och jag ska ha med mig hem också en del selleri. Det här är skälkselleri, en sort som jag absolut inte kommer ihåg namnet på. Men det är en sort från Ukraina med helt vita skälkar. Den är fantastisk och det har bara vuxit helt groteskt i den här bädden här framför huset i år. Helt fantastiskt. Som det. Även om det var blött så var det jättehärligt att vara ute och ta i lite grann, bli lite svettig, men framförallt så älskar jag att umgås med mina maskar och jorden och jag blir så glad när jag får se grönsaker som jag har odlat. Då känner jag mig alltid väldigt lyckad på ett sådär fånigt vis. Går runt och ler och tänker, ja vad gott det ska bli att käka dem och vad fina de är och sådär. Broccolin här ute till exempel är ju bara helt fantastisk. Jag har redan tänkt mycket på hur jag ska disponera mina odlingsplatser både här och hemma förstås nästa år. Och salladskål är en sån grönsak som jag skulle vilja odla till och med ännu mer av. Jag har haft väldigt mycket i år men jag skulle vilja odla ännu mer. Det är en väldigt användbar grönsak faktiskt i en barnfamilj. Den är uppskattad av alla och går att använda på ganska många olika sätt. Både tillagad och ja, men typ färsk och nu också då fermenterad, mjölksyrad.
Det är ju jättekul. Jag ska jobba fram till klockan 4. En halvtimme till ungefär. Och klockan 4, då gör jag disken, lyssnar på poddar. Och sen så sticker jag hem till familjen fullproppad med härlig energi från den här dagen. Och har varit produktiv. Mycket produktiv. Tack för att du har kikat idag. Jag hoppas att du tycker det här är ett roligt projekt. Du får gärna lämna kommentarer och sådär, så ska jag svara och titta på allting när jag är tillbaka från min ledighet. Ha det så bra!